mycket istället. Okay. Så att vi hoppade in i en taxi och... Oj, vad gör du för någonting? Förlåt, jag gillar inte svamp. Nej då, då ska vi nog inte ligga med varandra. Det har blivit dags för partaj! Ikväll med... Kristin Meltzer! Johan Pettersson! Elina Durier! Emma Molin! Gudrun Schyman! Johan Rödin! Jörgen Lötgård! Joanna Eriksson! Mikael Thornvind! Och veckans speciella gäst, Maria Montazami! Och kvällens programledare, mina damer och herrar, Björn Ranelid! Ni är underbara, men nog om er. Och mer om mig. Jag är Björn Ranelid. Jag står här nu som programledare för det första partaj. Det här är helt unikt. Aldrig någonsin har en programledare stått här som jag gör nu, i denna stund. Det är unikt. Det är kärlek. Det är mirakel. Det är därför jag är här. Här är mina manuskort. Det är min boja. Det är min kätting. Det är mitt ok som håller mig nere. Du får de vingar. Jag slänger upp dem i luften. De är fria! Där! Jag gjorde det! Det här är helt unikt. Ingen har tidigare helt utan manuskript bestämt sig för att så totalt strunta i manuskript. Ikväll, kära tittare, så är ni passagerare på Santa Maria. Jag är Columbus. Och tillsammans upptäcker vi det förlovade landet Partaj! Ja! Ja, det är det vi gör! Och det blir dags för vårt första inslag, mina damer och herrar. Att blogga är att simma från stranden Ego till stranden Silikon i havet Kazoo. Förstår ni? Ja! Nu skjuter vi iväg pilarna! Ja! Den satt den! Ja! Ja, det är Kazoo som går här. Jag vet. Alla bara, ta Kazoo! Men vad? Det är jag liksom. Man får nästan gå så här. Ja, det är jag. Det är Kazoo. Ni ser rätt. Ni ser rätt. Det är Kazoo. Kazoo in the house. Hoppas att ni alla mår bra. Det är jag. Men sen mamma ringde och bara så här, Kazoo, jag älskar dig. Du har varit en sån himla fin dotter. Jag bara, tack. Liksom, så himla gulligt sagt. Hon bara, men nu ligger jag på dödsbädden. Jag bara, är det sant? Liksom, vad kostar den ungefär? Liksom, för jag tror att det är nya hästens, men jag vet inte. Men ja, jag tror att man ska få mjukrygg av den i alla fall. Så att, det ska bli jättespännande att se. Ja, häng med så kanske ni träffar min mamma. Kazoo, nu ska du inte vara ledsen. Okej. Mamma ska gå bort. Fast, mamma, om du ska gå bort kanske du liksom skulle typ piffa lite nya kläder. Nej, Kazoo, det här är inget partaj. Det är någonting jag vill berätta för dig. Ska jag få veta vem min pappa är? Nej, det kommer du aldrig få veta. Nej, jag har skrivit ett testamente. Jaha. Och vad är det då? Jag har tänkt ett blogginlägg. Man skriver om sina saker och kläder, vad man har hemma. Alltså, om du är bara lite tyst, mamma, så ska jag göra ett inlägg. Okej? Okay? Kazoo. Hej, hej! Kazoo in the house. Kazoo in the mama house, kan man säga. Liksom. Ja, snart ska det komma en läkare hit. Alltså, jag hoppas att han är så här, ja, sjukt snygg, liksom. Han kommer ju säkert bara, det är Kazoo, liksom. Och vi kanske ska gifta oss. Hej. Ja, då har jag tittat på proven här och ja, det ser bra ut. Det är en lättare förkylning bara. Jaha, då ska inte jag dö? Nej, inte på ett tag, nej. Nej, men då stiger jag upp.
Alltså, när kommer den riktiga läkaren då? Jag är en riktig läkare. Ja, men den där läkaren som är rik och som jag ska gifta mig med. Så. Det här är inte USA. Tyvärr. Men vet du vad? Jag tycker du och jag går ut och shoppar. Hejdå. Alltså mamma, kan vi inte göra så här som när jag var liten? Vad menar du, Kazoo? Alltså att du köper min kärlek genom att köpa massa dyra saker till mig. Självklart, gumman. Jag älskar dig, mamma. Var snart i alla fall. Men du får vara beredd på att det kommer vara jättemånga som ropar Kazoo och sådär. Men så är det att ha en dotter som är så här känd som Kazoo. Hej, Linda Aldén. Ja. Vad fan hemdogram här? Vad, hemdogram? Tack för bajset i örat, Annika Larsson, klass 8C. Så här ska vi se, en liten kråka här. Linda. Sådär, trevlig helg. Hej, hej. Mina damer och herrar, Melodifestivalvinnaren Loreen! Loreen, när du satt där i Globen och de sa att du hade vunnit, vad kände du då? Oj, jag kände bara att jag älskar dig och jag älskar dig och jag älskar dig. Och nu har det gått en vecka, hur känns det nu? Det är magiskt, det är helt fantastiskt. Jag älskar alltihop, det har sökt in, jag känner det. Du hade ju lite feber där precis innan finalen, hur sjuk var du egentligen? Jag kände ingenting, det var bara helt magiskt, jag var... I love it, it's amazing. Fantastiskt. Vad var det som var magiskt? Var det febern eller värken? Eller? Det var ingenting, det var bara helt fabulous. Lite crowded här så jag blir lite så här, men det är underbart. I love you, det är underbart, jag älskar dig. Du ska gå och förbereda nu för du ska uppträda för oss. Och till er där hemma så kan jag bara säga, här är hon. Melodifestivalvinnaren Loreen. Man hör hur låten går. Myskondans som capoeira och ett jättehår. Jag älskar och älskar och älskar. Det säger jag och verkar varm. Ja, du där och du där och du där. Och tanten där med hårig arm. Jag tror det var Torn Toast och såhär, så okay. Hörrni, gud vad mysigt att ni kunde komma till. Ja, men verkligen. Det var grymt att vi verkligen. Det var jättebra. Men hörrni, kvällen är väl inte slut än? Kan vi inte spela något sällskapsspel? Ja. Ja, absolut, det kan vi göra. Ja. Vi har Yatzy, vi har skrupplor, vi har rysk roulette. Det tar vi, tycker jag. Ska vi göra det? Ja. Okej. Okay. Ja. Hur funkar det då? Du har kört innan. Nej. Ta kulan här, stoppar in en kula i loppet där. Trycker av, skickar runt till det smäller. Kul! Mm. Då ska jag börja alltså? Ja, kör hårt! Okej. Oj! Festligt! Ja. Men hur gör vi nu? Går vi mot sols eller med sols? Kör du! Ja. Ja. Men du Emma, hur går det med ditt nya jobb? Du har inte berättat så mycket om det. Åh, gud, alltså jag älskar mitt nya jobb. Ja, det gör det. Ja, men jag känner så här. Jag är precis
precis där jag vill vara i livet. Gud vad skönt. Verkligen. Det är fantastiskt. Det viktigaste är att du slipper rusningstrafiken och klagat över den. Börjar man om nu eller ska jag fortsätta? Hej, hej. Och så skriker man inte när man går in i en tatueringsstudio. Men vad fan, det ser ut som att man kört en harpun genom Jesusbarnet. Så jag börjar med tatuering. Jag brukar säga så här. Det var inte jag som hittade tatuering. Det var tatuering som hittade mig. Det är som så här buddhistisk munktradition som jag fullföljer. Jag skulle gärna vilja ha en tatuering som påminner mig om en vän som inte finns med oss längre. Vi hade ju varit ett hela mitt liv. Och sen en dag så sa de att de var tvungna att ta bort honom. Och då sa jag de svåraste orden jag någonsin har sagt. Okej, ta bort blindtarmen då. Så nu så skulle jag vilja att du tatuerar in en hel sjukhussal med läkare i rockar och dropp den här byrån med blomman och... Den där lilla pajsan i sängen då, är det... Ja. Alltså de historier man får höra i det här yrket. Vad fan, vill du ha en kopp kaffe eller? Ja. Det spelar ingen roll hur mycket jag säger till min stjärn, så tugga taggtråd och i väg. Tugga taggtråd. Så kommer den här killen och bara berättar. Tarmbiten var ju så här liten när de skar ur det nu då. Det är ju inte en chans. Det är sjukt mycket lederfläck, jag vet vad det är. Du tar inte kort? Jag tar inte kort, det är en jävla avgift på den bra. Nej, vad fan, jag är färdig. Bättre än så här blir det ju inte. Grattis, vad fan. Ja, vad kul. Får man titta eller? Jo, självklart. Där har vi det. Men vad är det här för något? Jag fick ju en sån jävla feeling. Det där förstår du, det där är plastpåsen som man transporterar ut din lilla blindtarmsbit med. Det är jävligt viktigt med hygienen i en operationssal. Precis som i en tatueringsstudio faktiskt. Brukar säga det att vi tatuerar, vi är som konstnärs kirurgen. Ja, jag har kaffe. Så mycket. Jo, det blev ju inte riktigt som jag hade tänkt, men... Visst. Jo, men jag är nöjd. Jag är jättenöjd. Stick nu, jag klarar inte av alla känslor. Fan, jag gråter. Och nu är ingen jävla tjej. Alltså, Grekland, fy fan vad det är bra. Jag älskar Grekland och jag älskar all inclusive. Har du varit på all inclusive? Jo, det är så himla bra. De bara, vill du ha mat? Man bara, ja, jag vill ha jättemycket mat. Men du, vad kul att du kom. Jag är så jävla glad att jag kom. Jag hade inte tänkt att komma först. Jag ska inte säga, men alltså. Men jag tänker lite grann att det är en dag imorgon också. Är det sant? Och vänta, sen är det en ny dag efter den dagen. Du är inte så dum du. Kan inte jag få chipsen? Hej Amir. Vill du också ha chips? Nej, det brukar inte vara så gott när man precis har borstat tänderna. Nej, det är sant. Nathalie. Jag vill absolut inte vara oartig på något sätt här, men jag är ganska trött och... Är du? Vad är det då då? Järnbrist kan det vara. Vad är järnbrist? Man blir jättetrött av det. Alltså Nathalie, klockan är ganska mycket. De andra gästerna gick för en timme sen. Va? Har hon gått hem? Jo tack, jag har märkt att de har gått hem. Natta, du måste försöka läsa lite mer mellan raderna här. Amir borstar tänderna. Jag vill gå och lägga mig. Kom igen gumman, du fattar. Ni vill ha trekant? Innan är första könet och här är första reklamavbrottet. Ja! Så är det! Ja! Ja! I partaj efter pausen. Okay, yes. If anything happens to Agda, I will kill them. Marlboro BMW. Aldrig säga att musiken är unik gör mig mer unik. Och det är unika, det är det man ska ta fram. Har du fått något på sistone? Nej, det har varit lite syn och så på den punkten.
Så jag vill verkligen att vi lämnar mitt privatliv utanför det här. Partiet fortsätter. En applåd för kvällens programledare, Björn Ranelid. Välkomna tillbaka till Partaj. Pennan är mäktigare än svärdet. Med svärdet kan du hugga en människa i stycken. Men med pennan kan jag skriva ha ha ha. Det gjorde inte ont. Jag kan dikta ihop en fantastisk läkare som sätter ihop vad svärdet hugger sönder. Och gör jag fiasko här ikväll, vilket inte kommer att hända, så kan jag skriva om historien att jag aldrig ens har varit här. Det är ordets makt. Det går inte att tysta, som ni hör. Det bara flödar som ett Niagarafall av meningar och satser, en svensk grammatik kastad på ända. Men nu måste jag tydligen berätta att det kommer något annat än jag här. Jag vet inte vad det är, men vi låter det hända bara. Vi låter det ske. Ja, nu kör vi! Vi kör nu! I vår serie om framtidens artister möter vi idag Sara Larsson. En ung tjej som skulle kunna bli vår nästa stora singer-songwriter-stjärna. När jag skapar musik så är det precis som... Det är bara kommit till mig. Det är liksom, det är bara som gäster som hälsar på. Gäster som dyker på som mår dåligt. Alltså, tänk en middagsbjudning fast alla mår inte så jävla bra. I have never been so hurt before. Sadness angel. Jag är ju så unik. Hur tänker du nu? Ung person som är gitarr som sjunger sorgsna sånger om livet. Är det så unikt? Att aldrig säga att musiken är unik gör mig mer unik. Och det unika, det är det man ska ta fram. Det är det jag alltid jobbar. Både för och emot. Mest emot. Love and pain. Texterna är enligt henne själv lika viktiga som musiken. Och kärlek är ett återkommande tema. Hela världen vill att jag ska berätta om mina relationer. Så därför gör jag det. Jag ger det till världen. Jag ser det som min plikt att ge det till världen. Du har haft många relationer. Jag känner att vi får bryta det här, för det, det känns som en alldeles för privat fråga för mig faktiskt. Why? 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 Jag är inte ute efter att bli känd eller så. Jag har en väldigt stark integritet och skulle aldrig vika ut som jag aldrig gjort hemma hos reportagen och sånt. Nu gör vi ju faktiskt ett reportage hemma hos dig. Ja, det gör vi. Se hur livet kan vara så komplext ändå. Det var så kul med dig. Det har ju varit 5 fantastiska år. Och jag tänkte liksom... Oj, förlåt, du, jag måste prata med. Ja. Hallå? Hej! Okej. Okay. Absolut. Absolut. Då ses vi sen. Puss, puss. Gud, min man är så jädra nyfiken ibland. God afton och välkomna till Nya Aktuellt. Mm. Och vad är det då som är nytt med Nya Aktuellt? Jo, nytt är att programmet är längre. Det är också nytt att vi är 2 programledare. Det enda som är gammalt är själva nyheterna. De kunde ni se för ett par timmar sedan på Rapport. Och vi börjar med vår huvudnyhet. Mm. Och vår huvudnyhet ikväll är att Nya Aktuellt fått en ny studio. Anna, du befinner dig på plats. Det stämmer, Claes. Fantastiskt. Vi fortsätter inrikes. Nytt i Nya Aktuellt är också att vi programledare ska prata med varandra lite avslappnat under sändningen. Det stämmer, lite vardagligt chitchat som ska låta helt naturligt. Mm, vilken intressant nyhet. Och annars då? Jo tack, det är bara bra. Har du fått något på sistone? Nej, det har varit lite si och så på den punkten. Men jag tror inte att det har med mig själv att göra. Mm. Där ser man, så kan det vara. Vi går vidare i Nya Aktuellt. Det gör vi, och då ska vi se. Här är jag. Nu är jag här. Så, då är vi redo att fortsätta. Och det gör vi genom att jag lämnar över till dig, Claes. Mm, det stämmer. Och vi ska gå vidare till ett inslag här i Nya Aktuellt. Äldreomsorgen, vad är egentligen problemet? Och finns det en lösning? Titta på det här. Det senaste året har vi kunnat höra mängder av skrämmande historier om äldreboenden runt om i Sverige. Hjärtskärande berättelser om ensamhet och vanvård. Äldreboendet Murklan har en egen idé
om hur de ska lösa problemet. Vår ambition med hela det här projektet var just att våra boende skulle känna sig lite mindre ensamma, att de skulle ha en personlig kontakt som de kan vända sig till. Och där har vi verkligen haft tur, och sen har vi hittat några jättedriftiga entreprenörer nere i hamnområdet. Hello, my name is Sergey. I'm from Russia. This is my friend Agda. We are friends, right? We're best friends, Agda. Yes, yes. Okay, yes. If anything happens to Agda, I will kill them. No, maybe not kill them, but I will shoot them. Maybe in the face or in the knee. I'll take care of them. Нет, kurva, kosmo тебе. Fast helt problemfritt är det inte, har det visat sig. Nej, det är klart. Jag har ju börjat hänga lite nytt klientel här på boendet. Och vad gör ni för att få bukt med den illegala verksamhet som ändå verkar pågå? Vad ska man göra? Sergej har ju markerat väldigt tydligt att han vet var jag bor. And I take care of it. You pay me tomorrow, not today. Okay. Ja, vi väljer hur som helst att fokusera på det positiva med det här istället. Ja, det är riktigt trevligt alltså. Sergej är ju här nästan jämt. Och det bästa är ju att alla barn och barnbarn, de har ju kommit hit och vill vara här när Sergej är här. You know, I think it's about positive thinking. If I tell people you come visit Agda, and when they say no, I say yes. And then I hurt them a little bit. Maybe, you know, twist an arm or kick them in the balls. Mm, där ser man. Ja, verkligen. Hur är ditt förhållande till din mamma, Claes? Nej, det är inget vidare. Jag står inte ut med kärringen. Jag vet inte om det är normalt att ha fantasier att man vill slå ihjäl sin mamma. Det här är alltså nya Aktuellt. Nyheter blandade med programledarnas observationer från sina egna liv. Och nu har vi med oss en gäst. Mm. Och hon sitter jättelångt borta vid det här bordet. Men du hör oss bra? Nej. Ja, det är presidentval på gång i USA. Och Margit Silberstein, vår utrikeskommentator, du har kommit över riktigt intressant information. Mm, men nu är ju det här nya Aktuellt, och då skulle jag vilja fråga dig så här. Skulle du själv kunna tänka dig att vara president? Nu förstår jag inte riktigt. Margit, vi kan väl inte ha en president som säger att hon inte förstår? Mm. Ett litet avslöjande där. Mm, fördjupande journalistik, det är vårt motto. Om en liten stund då ska Väderpär berätta lite om hur det var när han var pappaledig. Kanske hinner han dra lite väder också, men hoppas inte på för mycket. Mm, det har du rätt i, Anna. För där är tiden slut. Det här är nya Aktuellt, och den här timmen kommer du aldrig få tillbaka. God afton. God afton. En annan flickare på. Ja, god afton. På den här presskonferensen så vill jag ta tillfället att svara på frågor kring de tillväxtökande åtgärder som vi har diskuterat på ministerrådet i EU. Och jag öppnar upp för frågor direkt. Varsågod. Mm. Är verkligen ökad frihandel en garanti för ökad tillväxt? Alltså, jag personligen tror ju själv på att det allra bästa är ett givande och tagande. Säg så här. Tänk dig att du är schysst och bjuder ut din fru på en jättefin restaurang. Och det här är din första lediga kväll på flera månader. Då är det väl klart att du blir lite förbannad, känner dig snuvad på konfekten ifall du inte får komma till den kvällen. Eller hur? Mm. Finns det en bred uppslutning bland de övriga i ministerrådet? Ja, alltså alla ser positivt på det här. Å andra sidan så kan ju ett äktenskap till exempel se positivt ut. Och så helt plötsligt så vill din fru separera. Och det enda anledningen hon har är en så här typisk tjejig grej, som att det inte känns rätt, va? Så att det är svårt att veta. Men Fredrik, kommer du kunna arbeta med full kapacitet trots att du befinner dig i en separation just nu? Alltså, jag vill verkligen att vi lämnar mitt privatliv utanför det här. Kan vi ha den överenskommelsen så vore det jättebra. Och fine, man behöver inte lyssna på debass när man älskar. Men då kan man faktiskt säga att man vill byta skiva, inte bli sur och börja gnälla, eller hur? Hur ser du på ekonomiska stimulanspaket? Nej. Absolut inte. Jag har inte och jag kommer aldrig att betala för sex. Okej, det var allt för den här gången. Tack så mycket för att ni kom. Om kvinnan skulle neka mannens skämt i 60 år så skulle den grabbiga humorn dö ut. Ja, skriv upp det, så är det. Och nu så
så står det en studioman bredvid kameran och vinkar och pekar på klockan. Och då vinkar jag tillbaka och säger att klockan är 21 någonting. Ja! Det är unikt! Ingen har någonsin tidigare sagt så. Och ingen har någonsin tidigare på nästa inslag som jag gör nu. Herregud! Ja! Bra med Lid! Men bytte du förgasare från början? Nej, fan, det är original på oss. Är det original? Ja, ja, det är jävligt viktigt när man besiktar också. Ja, fan, det är ganska schysst. Det är jävligt schysst. För fan. Jag tyckte att den gick jävligt bra sist. Tjena, välkomna till Kaffebärs. Programmet för alla er som gillar att ta en bira och snacka lite med polare. Som vanligt så har jag mina polare, Pelle och Pedda. Tjena. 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 Och så Hasse Hansson förstås. Tjena. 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 Hörrni, dagens första bira, en Belford Trappist. Vad säger vi? Ja, ja. Oh, för fan. Schysst. Jo då, för fan schysst. Okej, det blir 4 Kenta av 5. Ja, hörrni, då blir det dags för relationstips med Hasse Hansson. Tjena! Tjena! Hörru, vi har fått in ett brev här. Tjena, Hasse Hansson. Tjena! Min tjej har sagt att hon vill göra något romantiskt på sin födelsedag den 17. Har du något tips? Hälsningar, Mille Olsson i Årsta. Ja, så det där med romantik är inte lätt alltså. Gumman kanske vill en grej om man själv en annan, va? Jag föreslår så här, en kompromiss. Fyll hela vardagsrummet med levande ljus precis överallt, för då blir det jävligt mysig stämning när ni ska kolla på matchen tillsammans. Ja, du hörde Mille. Hoppas du är nöjd med svaret. Hörrni, nu ska vi gå vidare i programmet. Tjena! Tjena! Ja, Pelle, då har ju dukat upp din önskemiddag här. Vad har du tänkt att bjucka på? Ja, det kommer bli en pint Greyer Stout. Och till det kommer jag servera en 12-årig Glenn Lockmore. Schysst. Och vad ska vi käka? Käka? Vi har ju bärs. Eller skojar du nu? Ja, lite vinägerchips kan vi alltid. Okej, vilka har du bjuder då? Ja, på mitt höger skulle jag gärna vilja ha Kenta Gustafsson. Okej, hur tänker du då? Ja, men då tänker jag att det kanske blir lite snack om Bayern. Schysst. Härligt schysst. Här på min vänstra sida tänkte jag sätta Kenta Olsson. För då tänker man att det kanske blir lite mer snack om. Ja, Bayern fast. Ja, okej. Och här då? Pedda. Nej, men han får aldrig komma ut. Så vi sätter honom där. Men ska jag komma och sätta mig eller? Nej, du kan stå kvar där. Det blir så rörigt om du ska hålla på jamsa här. Men du sitter där. Och du snackar om Arsenal, Bayern, slappnar av. Det var ju skitkul. Okej, och sista platsen då? Där sätter vi Nettan en ande. Sen står det bara på Snövitskällan. Det skulle vara, hon skulle nog nappa på det här om det var tv. Hon skulle hänga med, tror jag. Ja, hörni, det börjar bli dags att runda av, tror jag. Men innan vi gör det ska vi titta på förra veckans tittartävling. Det handlar om att skriva en limerick om Arsenal. Och det är Benny Lind som har vunnit. Så här låter limericken. Det var 4 forwards från Arsenal som alltid hade spelat för Arsenal. De gjorde ett mål och de höjde en skål och sa tur att man spelar för Arsenal. Ja, grattis Benny. Vi skickar en flaska Truman Single Malt till dig. Hörrni, det var allt från oss för den här veckan, men vi syns om en vecka igen. Ha det så bra. Tjena! Tjena! Skål då! Skål! Jag fuck inte låtsas det. Eller hur? Kan vi inte få lite bär? Kan man få lite bär? Här sitter jag nu på scenkanten i den perfekta posen och ska göra den perfekta påan. Jag är som en grekisk gud, en staty gjord av marmor och ska berätta för er att vi ska ta oss till himlen. Hur då, undrar ni? Ska Björn Ranelid skriva en dikt? Ska han dansa och sjunga samtidigt? Svaret är nej. Vi ska med hjälp av Jumbojet åka upp till far och flyg. Nu kör vi! Det är en helt vanlig dag ute på Arlanda. I dagens avsnitt träffar vi personalen på flygbolaget Far och Flyg som gör sig redo för en långresa mot Thailand. Edvard! Dagens besättning består av Iris med nästan 30 år i yrket. Nej, jag skiter i det. Jag är fan född för det här. This is my life. Det här är mitt plan. Det här gillar jag. Så är det. Och Edvard, en solbränd veteran som fått sparken från Systembolaget.
Man kan säga att vi inte delade samma värderingar. Sammanhållningen bland personalen är viktig eftersom de lever tätt tillsammans. Jag älskar det här jobbet. Det är liksom mitt liv. Men det är jävligt tufft också. Alltså jag ser varje passagerare som en utmaning. Hej, hej. Det är alltid viktigt med glatt humör och ett välkomnande hej till alla som stiger ombord. Hej, du behöver inte heja på mig och du behöver inte heja på de andra heller. För med 90% säkerhet så är den i sitt brev ändå alkoholist eller sexturist. Hallå, eller? Iris får dessutom en naturlig möjlighet att bilda sin uppfattning om vilka hon ska hålla ett extra öga på. Ja, mina damer och herrar, det här är kapten som talar. Jag ska ta er till Thailand. Förhoppningsvis. Strax för take-off och den erfarna kaptenen Jansson går grundligt igenom alla rutiner. Det är en komplicerad maskin med komplexa datorprogram och kilometervis med tunn elektrisk kabel som ska ta precis rätt impuls till exakt rätt relä i exakt rätt ögonblick. Jag blir lika förvånad varenda gång det här funkar. När vi människor flyger, då trots att vi skapar den och en dag kommer räkningen till. Ja, tack. Vi får väl se hur det går helt enkelt. Och ni som vill höja pulsen en aning, går det bra att vända er till våran flygvärdina Iris som har direkt kontakt med spelbolagen. Jag vet att bäst odds får man om att motorn trillar av redan här på startbanan och förvandlar hela kabinen till ett brinnande inferno. Du, jag glömde glasögonen. Vad står det här? Norm. Olid of Kinky Rane. Kopp. Så kör vi. Stod den där? Sådär. Nej, men nu gör den det. Att alla flygplan flyger som de ska och till rätt platser är flygledarens ansvar. Jo, men hur ska jag veta vilken som är du här på radarn? Det är så mycket. I tornet på Arlanda sommarjobbar Fia sedan en tid tillbaka. Men jag tittar här uppe. Jag ser någonting här nu. Alltså det här flygplansspråket är krångligt. Alltså varför säger man inte bara som det är? Man kan väl säga att du ska flyga uppåt och du ska flyga neråt. Jag brukar säga så här att ser du marken, då är du läge för att bromsa. Det blir till slut klartecken från kontrolltornet och dags för säkerhetsgenomgång längst fram i kabin. Då upptäcker den före detta systembolagsanställde Edvard sidor hos sig själv som han inte visste om. Den själv i den lilla ventilen där som ni ser. Och det som visas nu är alltså lamporna, belysningen för nödutgång fram och nödutgång bak. Då var det äntligen dags att lyfta. Flaps 15. Var det dåligt? Du drack mer än vad jag gjorde igår. Nej. Nej, det är lite flygrädsla bara nu. Är du flygrädd? Ja, jag trodde att det skulle gå över, men det gjorde jag aldrig. Nej, det är samma sak med min herpes. Då åker vi. Väl uppe i luften kommer Edvard snabbt in i rutinerna och det är inte bara kaffe som ska serveras. Nej, men ibland så häller jag upp te också. Det är det som gör att man inte riktigt vet hur dagen ska sluta och det är det som gör att jag gillar det här jobbet. Och det gör ju Iris också. Jag tycker om att ha kul på jobbet. Vi förstår varandra, eller hur? Hon har ett alldeles eget sätt att kategorisera passagerarna. Bättre lycka nästa gång, det går väl. Allt för att kunna erbjuda riktigt personlig service. Hallå, eller? God morgon. Därför har jag startat en liten förening. Den heter 10 000 meters klubben. Om jag ska vara riktigt ärlig så hoppas jag att de som får klistermärket. Grattis. Jag hoppas ju att de är med i klubben när vi landar, om man säger så. Ja, Iris kan inte ha mer rätt. Det löser sig alltid på far och flyg. Jag är den enda nu levande författaren som kan se kvinnor utan att titta på dem. Jag är den enda nu levande författaren som kan gå till reklam bara sådär. Den kommunala sjukvården är som en medelåldersman.
du kan förstå att det kanske behövs en liten förnyelse, eller hur? Helvete, vi kan inte snacka mer nu. Nu jävlar är det på riktigt! Hallå, hallå, listen up, boys and girls, listen up. Partaj i kanal 5. Det här är mitt plan. Det här gillar jag. Så är det. Har vi en rockstjärna ombord, då vet man hur det blir. Kommer du release the fucking fury eller? See you in Tokyo, bitch. Talk to the hand. Duk! Äktenskap, vad fan? Vad är det egentligen? Det är klart, det heter ju gift av en anledning, eller hur? Partaj, imorgon klockan 9 i kanal 5. I have planted it here now. Programmet presenteras av Classic, det klimatkompenserade kaffet. Partajet är långt ifrån slut. Här är han igen, kvällens värd, Björn Ranelid. Partaj, detta mäktiga ord. Ikväll doppar vi våra ordpilar i skrattets ljuvliga vin och skjuter dem mot er med humorns hastighet. Skrattet förvandlas till ett litet kycklingben som fastnar i halsen. För så är den sanna humorn, den smakar kyckling. Och nu skjuter vi iväg pilarna. Vi avbryter sändningen för en extrainsatt presskonferens. Vi ska direkt till Rosenbad. Ja, jag skulle vilja börja med att klargöra att den här presskonferensen, den kommer inte att handla någonting om det som Fredrik nämnde i sin presskonferens. Utan jag är här för att tala om privatiseringar av landstinget, och det hoppas jag att ni respekterar. Sitta. Filippa. Ja, hur kommenterar du till exempel att utförsäljningar av 5 stycken vårdcentraler i Stockholm bedöms som olagliga enligt Statskontoret? Det är en väldigt bra fråga. Och jag tycker att det är viktigt att sätta det i rätt perspektiv. Om du till exempel tänker dig att den kommunala sjukvården är som en medelålders man som du har varit gift med i 20 år. Då tror jag att du kan förstå att det kanske behövs en liten förnyelse, eller hur? Att ibland kanske det inte är 100% rätt i den processen, eller hur? Det hade nämligen 100%, vad menar du då? Jag är jävligt snygg. Jag har någonting. Men den som är vid den andra sidan kanske inte alltid ser det. Ja, fast undviker du inte frågan nu? Om det är så att vårdcentralen inte alltid ger den service som man kanske kan förvänta sig, då kanske det är bäst att man avslutar samarbetet och tar saken i egna händer. Och det är det jag ska göra nu. Tack Sverige. Jaha, men nej, men då, hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Veckans brott. För 3 veckor sedan uppmärksammade vi att mer än 83% av alla brottsanmälningar samlas på hög hos polisen. Tittarreaktionerna blev starka och det gav effekt. Nu så lämnas alla anmälningar prydligt in i en kasse och lämnas till pappersinsamling. Brukar du lämna in dina papper till insamling, Leif? Ja, jo, faktiskt. Allt utom Jan Guillous romaner. Alltså. Ja, de försöker jag elda upp själv. Gör du? Ja. Nu ska vi titta närmare på utredningen av mordet på en ung flicka i Spånga förra året. SOS Alarm. Kom fort! Det har skett ett mord! Ja, det var alltså hit som vi kom då. Klockan 23.30, 12 november 2011. Vi ringer på och möts av personen som har ringt in larmet. Och ja, det var ju bara någon förvirrad tant som sett någon Beck-film på tv där den har mördats. Så att, ja, vi åkte ju tillbaka till station. Ja, Leif, vad säger du om det här? Nej, här har ju polisen missat uppenbara saker. Va? Vi har ju det här hörselskyddsvittnet som då inte har hört att tvn stod på hos vederbörande tant. Va? Vi har Jehovas vittnet som har gått runt och knackat dörr och inte sålt en enda bibel. Alltså, kolla här då, vilken snygg fotölj! Ja, nej, alltså, jag tror inte att det har ägt rum något mord här. Och då är det alltså på tv som det inte har ägt rum. Ja. Kan du ursäkta lite? Jag ska göra en sån här programledarpromenad bara. Nu får man statistik på tv-mord egentligen. Ah, hur jobbar egentligen en kriminaltekniker? Jag fick följa med en dag på jobbet. Ah, här förvarar vi då DNA-prov från olösta våldtäktsfall. Nej! Gud vad kallt det var det! Du skulle kunna ha lunchlåda och mjölk sånt. Har du det?
Vi har kommit fram till programpunkten Fråga Leif. Och idag har vi faktiskt fått in ett brev från vår egen redaktion. Så här låter det. Vem har ätit upp tårtan som var till hela personalen? Den stod i pantryt och nu är den borta. Har du någon teori, Leif? Jo, i såna här fall då är det ofta en anhörig till konditorn som är skyldig. Det kan vara en tremänning. Ja, fast nu finns det ju det här så kallade korridorsvittnet som har sett en tjock man i 60-årsåldern smyga runt med en tårtspade. Ja, jo. Men nu frågar jag dig då. Hur ovanligt är det med tjocka män med tårtspade här på SVT? Ganska vanligt det. Ja. Men sen har vi också det så kallade pantryvittnet som har sett en man i blå jeansskjorta och brun väst smyga in i pantryt och sen hört en massa smaskande och frustande därifrån. Ja, det kan ju röra sig om ett astma-case det här. Så det kan ju vara någon som har svårt att andas och fått lite hårstrå i luftvägarna och så medels hostning försöker frigöra sig från ett livshotande situation. Okej, så du tror inte att vi kommer att lösa det här? Nej. Alltså, det viktigaste bevismaterialet är ju uppätet då. Har du en servett? Har du tänkt på att allt jag säger, det säger du emot? Nej. Det gör jag inte. Utan det är det att jag inte håller med dig. Okej. Ja, det var allt för den här veckan. Men vi är tillbaks om en vecka igen och då ska vi ha med mer våld och vapen. Och för att det ska likna ännu mer en gammal herrtidning så kommer vi ha lite nakna tjejer också. Okej, hej då! Varje vecka så åker flera miljoner människor i Stockholms tunnelbana. Och de allra flesta passagerarna är fullständigt ointressanta. Vi har koncentrerat oss på de som är fulla. Hej, tomtegubbar slår i glasen. Låt oss nu stiga vara. Lugna ner dig, säger jag. Jag heter Peter, jag är ordningsvakt. Men framförallt medmänniska. Nej, men det är ju många som tror att vi liksom bara sopar ner folk. Men så är det ju inte, utan det handlar om att trösta dem också. Ja. Efter man har slagit dem. Nu får du se verkligheten på riktigt som den verkligen ser ut. De är människorna som ansvarar för din trygghet. Nej, men alltså det handlar ju inte bara om att vara sådär liksom. Utan det handlar om att vara här uppe också. Eller hur? Lugna ner! Och jag har tränat jävligt mycket på här uppe. Jag körde lite nu så här uppe. Va? 34-14 gång. 34-14 gång. Hur en kvinna är som ser ut som hon kanske inte tagit ett glas så mycket. Helvete, vi kan inte snacka mer nu. Nu jävlar är det på riktigt! Ja, om jag säger så här då. Det är inte vem som helst som kan bli väktare. Code Red! Det viktiga är att behålla lugnet. Det är inte alla som har det. Min starkaste sida, det är nog faktiskt att jag pratar samma språk som de vi ingriper mot. Skärp dig! Men skärp dig! Jävla idiot! Jävla idiot! Nej, nu går jag. Nu går jag! Mina damer och herrar, denna våg av kärlek som heter Partaj bryts mot stranden och löses upp för den här gången Partaj. Detta mäktiga ord, detta mirakel, vi skrattar, vi gråter. Men framför allt, vi ses nästa vecka. God afton från Björn och Danelid, hej då! I nästa veckas Partaj ser du det här. Nu har jag en ny kärlek i mitt liv. Fräken Ur. Henne kan man verkligen lita på. 12, 11 och 30. Äktenskap, vad fan. Vad är det egentligen? Det är klart, det heter ju gift av en anledning, eller hur?